Ja, det är klart. Ja. Men då kommer det hyggligt ut. Då ska vi se vem som tar upp farten. Utvändigt Capto. Capto och Alpaco. Och Luca Brasi. Det är de, den här trion som sätter fart på tillställningen. Efter dem så har vi favoriten, en av dem, Peas and Carrots. Sticker sedan till klungan och vi börjar nu med Capto. Vi har Luca Brasi och emellan där så är det Alpaco. Vi börjar med det här gänget och de började första biten på 27,5. Det är tuffa bud och de glider förbi oss nu. Med Capto nummer 8, före nummer 3 Alpaco, sedan nummer 2 Luca Brasi. Efter dem är det Peas and Carrots. Ut i spåren som sexan ligger nu Appel och Mätre. Det är fortfarande farthållning där framme på de här två då. Och det är nämligen nummer 3 Alpaco och den nummer 8 som är Capto. Sedan har vi paret Luca Brasi tillsammans med Peas and Carrots. Har vi då avancemang nu från Appellamätren har kommit på som 4. Och nu börjar det gå undan där framme för de här två. Det är Capto och det är Alpaco. Sedan kommer Peas and Carrots utvändigt avancemang nu. Och då är det Appellamätren som börjar att sätta fart långt ner till det övriga. Nu är det så att ledaren börjar dra iväg. Det är redan så att Appellamätren ville lämna det här gänget. Nu var det lite tempoökning ner i böjen och det var nämligen så att Montparnasse och den gode Mark Larsen vill vara med. Här kommer nummer 1 farande, det är Hulu Cat. Efter dem så är det då Peas and Carrots. Och det här ser lovande ut för den betrodde Appellamätren. Utvändigt är Hulu Cat och så kommer nu Peas and Carrots nerifrån. Och det är, ja, det är helt klart nu att den här hjälten kommer att sno hem det här. Det är Appellamätren. Sedan vis de placeringarna där nere. Men här ser ni, ja, det är Appellamätren. Och det är Fredrik Johansson. Ni ser att det är längder. Sedan kommer Peas and Carrots. Nu ska vi se vem som blir trea. För där är det hårda bud och där är det målfoton mellan 5 och 1. Vem var